4325 rita n kvadrat som är 6 gånger 6 rutor. Används sedan nedanstående figur för att skapa ett mönster och täcka hela ytan. Du får täcka mer än ytan. Okej. Okay. Och vi får se om vi klarar den. Okay, om vi kan börja med... Jag kan göra så här. Så. Och så, så, så. Så täcker jag den. Då använder jag en annan. Så. Så. En annan igen. Så får jag egentligen inte. Om man kan göra mer än så, så är de ju. Så. Då har jag det redan. Och här är det. Så. Okej. Orange. Så. Och sen blåa igen. Så. Och sen kan vi får täcka över ju mer än så. Sen fortsätter ni bara. Och i den här andra är C som gäller. Så. Och man kan vänta lite. Ja, här ändå. Ja, det är den som är lite jobbigt med den här C som gäller. Som jag kan göra så. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så. Ja. Nej, det var så. Sen det går bra så också. Där. Grön kanske. Så. Sen fortsätter ni. Så. Sen fortsätter ni bara. Man kan täcka över mer än så. Sen fortsätter ni. Det är samma med C. C till exempel är lite enklare. Jag tänker. Så. 1, 2, 3. Så. Sen tar vi en annan figur. Så. Sen fortsätter ni också.